nu åt vänster. Var god följ vägen i 3 kilometer. Sväng nu åt höger. Var god följ vägen i 1 kilometer. Var god, sväng åt höger efter 250 meter på Hjalmars välfärdsväg. Sväng nu åt höger in på destinationsvägen. Du är framme vid destinationen. Din destination ligger på höger sida av vägen.